TalkTalk är en app som kan läsa upp text i bilder du tar kort på direkt i appen eller som du har sparade i din kamerarulle. Här går jag in i kameraläget och tar kort på en text som jag sedan vill kunna få uppläst. Läroplanen för förskolan innehåller två delar och beslutas av regeringen. Den första delen är förskolans värdegrund och uppdrag och den andra delen är mål och riktlinjer. För att förstå utbildningens uppdrag är det angeläget att läsa läroplanens två delar som en helhet. Röst och språk ändrar jag genom att klicka på språkvalsknappen. I appen finns också en inbyggd webbläsare så att du kan få webbsidor upplästa direkt i appen. I december 2017 släpps flera filmer och dokument och annat tidigare hemligstämplat material offentligt. Det är filmer och dokument om oidentifierade flygande objekt. I december 2017 släpps flera filmer och dokument och annat tidigare hemligstämplat material offentligt. Det är filmer och dokument om oidentifierade flygande objekt.